Nu har vi en questgiver, men vi har inte någonting som håller koll på att vi faktiskt har fixat vår quest. Och då behöver vi någon form av quest-system. Och jag tänker mig någonting i stil med att vi ska försöka hålla koll på att vår quest faktiskt säkerställs via vår questgiver. Så vår questgiver här har, för det första så har vi ett skript här. För det andra så har vi en referens till quest textpanel som vi sätter på av när vi går in i den. Men vi har ingen referens till den här texten som vi kan ändra på om ni nu skulle vilja att det är 5 coins eller om det är 10 coins eller vad det skulle kunna vara. Men det kan stå 5 coins men ni kanske egentligen vill ha 10 coins. Så jag tänker att vi lägger på lite variabler i den här som vi kan gå in och påverka. För det första behöver vi behöver gå in här uppe och säga att vi behöver använda Unity Engines UI-system så att vi kan komma åt den här texten som jag pratade om. Den här texten här. Så då behöver vi en referens till den här textkomponenten. Så vi skriver här uppe text component. Så, och vi kopierar de två och lägger där. Och då har vi en referens till text komponenten så fort vi drar in det objektet in till QuestGiver. Eller säger text component, vi drar in den dit, så. Och sen så ska vi ta och fixa en variabel som serialize field private int amount to do. Och jag vet inte, vi sätter den till 1 i början bara för att ha någonting. Och det vi kan göra då är att vi kan gå in och säga att i questgiven här så får vi nu hur många ska vi göra. Vi kan nu justera värdet till vad vi vill. Så säg nu att vi ska ha 4 stycken istället för att vi ska ha 5 stycken. Då ska vi gå in och ändra på den här texten så att det sker per automatik. Så vi skriver här textcomponent.text, med andra ord fältet text som vi ska ändra på i komponenten, den här variabeln här. Så det vi har skrivit hittills är fetch 5 coins, och det vi kan göra är att vi har serialize field private string private string quest. Quest text. Så då kan vi lägga in en så kallad quest text här. Där vi talar om hur många vi ska göra. Så nu står fetch 5 coins, men om jag går till min questgiver och säger att questtexten ska vara fetch 4 coins istället. Utan utropstecken, så ska vi se om det har förändrats när vi går in i spelet. Fetch 4 coins. Men det ändras bara i början, så om jag ändrar på saker och ting nu så kommer inte det vara någon skillnad. Tänk bara på att när ni ändrar på den här texten, ni kan inte ha den hur stor som helst heller, för ni vet inte hur det ser ut i spelet sen. Så ni får justera värdet på hur mycket som syns när ni ändrar på texten här. Den här vita rutan alltså. Så fetch 4 coins. Sådär. Och det spelar ingen roll för den ändrar vi på inspektorn. Och då gör vi så här. När vi kolliderar med den här questgiven, då vet vi att vi kolliderar med spelaren. Och då kan vi göra så här. Om collision, för vi vet hur många mynt som vi har plockat upp via player state, så om vi nu bara kommer åt den här variabeln, den är publik, så vi kan komma åt den via ett annat skript, så då frågar vi collision.getComponent, och komponenten vi är ute efter är player state, så då skriver vi här player state punkt, och då går vi in och letar efter den här coin amount. Om den är samma eller större, alltså större än eller lika med amount to do. Vi kan ändra på den till pickup amount to collect. Bättre namn. Så, amount to
collect. Så kan vi för det första säga att quest is complete. Så nu kan vi ändra på den här textkomponenten till någonting annat. Så nu kan vi ha quest text och quest is complete text. Quest giver text. Ta och kopiera den dit. Quest giver, quest complete text, quest begin text. Vilket blir begin här. Och här nere så säger vi är lika med quest complete text. Så, och sen vet vi att vi är klara med vår quest. Så vi skulle kunna skapa ett nytt skript. Faktiskt, vi gör det. Vi skapar ett nytt skript. För det är lite så man vill jobba helst. Att man bryter ut olika system till separata skript. Så jag kommer döpa den här till player quest. Och så går vi in i den. Och egentligen, det enda jag vill ha i den här är faktiskt en boolean. Som är public bool is quest complete. Och den ska vara falsk i början. Så. Och det vi vill göra nu är att vi går in i spelaren, så vi går in i collision. Punkt. Get component. Och då vill vi ha tag på den här quest. Player quest. Som heter quest is complete ska nu vara sann. Så om vi nu har gått in och fixat vår quest, så kommer när vi går in i skylten, då kommer vi ändra texten till vad quest complete text är för någonting. Så att den visas. Plus att vi säger åt spelaren att dens quest är nu complete. Men om det inte är så, då kan vi skriva else. Och sen så är då text component punkt text är lika med quest begin text. Sådär. Och nu måste vi gå in i först quest giver och ändra på quest begin quest collect 5 coins. Och när vi är klara, you can now enter the door. Och då ska vi ha 5 coins där. Så, och spelaren ska ha det här quest-skriptet. Ta bort den där, den verkar vara trasig. Quest, player quest, där, player quest. Lägger den på spelaren. Quest is complete, nu kan jag gå in och ändra på den till ja och nej. Men om jag nu har spelaren markerad här så kan vi se ifall vi klarar vårt quest eller inte. Så nu innan jag tar upp den här questen så kommer jag plocka upp 3 coins. Och nu säger jag väl, collect 5 coins. Okej. Okay. Och då ska vi se om vi kan få tag på de 2 sista här. Kom igen, dock. Dock. Nu ser vi, quest is complete. Den är inte ibockad ännu. För jag måste gå tillbaka till min quest giver först. Nu ser vi att den är det. You can now. Och nu ser jag att texten klipps. Men om jag nu bara förstorar den så kommer det synas. Quest is now complete. Det betyder att jag nu skulle kunna gå till en dörr. Och helt enkelt avsluta spelet. Eller gå vidare till nästa bana. Och sättet vi gör det på är om vi har... Ska vi se, har vi en dörr här? Någonstans. Där har vi en dörr. Nummer 45. 57. 45. Vi kan börja med att dra ut dem här i världen. Och så var det... 57. Där. Och så är det 69. Och så var det 81. Där. Okej. Nu hamnar de allihopa på fel z-värde. Så 0, 0, 0. Nu hamnar de exakt på varandra allihopa. Så jag drar upp dem. Här är vår dörr. Fel. Där har vi en av dem.
Så, och den andra. Eftersom att jag inte ser den nu så kommer jag dölja den så länge. Det var fel. 45 då. Där har vi den. Så. Bra. Nu har vi våra dörrar. Så nu ska vi bara para ihop de här. Det där var den och det var den. Så det här är alltså door closed. Topp. Och då borde det här vara door closed. Bottom. Och då är alltså det där door closed bottom. Nej, opened. Så, och den där heter då door opened top. Så, och då tänker jag att vi skapar ett nytt objekt som heter door opened. Och så lägger vi in de två där i. Först vill jag bara nollställa dessa värden. Door opened. Där, och så skapar vi ytterligare ett nytt spelobjekt som heter door closed. Slänger in dem där efter att jag har nollställt dem. Vilket jag så reset. Dup, dup. Och så slänger vi in dem där. Kan nollställa. Nej, jo. X. X kan nollställas, men Y kan inte nollställas. För om jag nollställer Y nu, då kommer. Då ser ni, då hamnar de lite knasigt. Så nu har vi våra två dörrar och då ska vi skapa ytterligare ett tomt objekt. Som är door to next level. Så tar vi dessa två objekt och slänger in där. Så här har vi då door to next level. Vilken ska då synas först av dessa två? Då tänker vi oss att det är först closed som syns. Och sen opened får då ha noll. Och då blir det alltså door to next level som ska ha ett skript på sig som kollar med spelaren, har du klarat av ditt quest eller inte? Så vi skapar det skriptet på en gång. Create C-sharp door quest. Döper den till quest. Door to next level. Någonting sånt. Vet du vad? Då gör vi om, de här också. Vi har quest. Så jag underscore quest giver. För de har lite olika namnkonventioner. Så har vi player quest här. Det är den som bryter mot namnkonventionen lite. Men jag gör så här. Player quest. Player. Så när jag döper namn på de här nu så måste också namnet på klassen ha det namnet. Så quest door to next level måste stämma. Quest giver måste stämma. Och det gör den inte. Så om jag går in i det här skriptet nu så har, eftersom att skriptet heter quest underscore giver och klassen heter quest giver, så kommer det bli en konflikt. Så jag måste döpa om den. Sådär. Och sen quest player också. Och den heter player quest. Så jag döper om den till quest underscore player och sparar. Nu kommer vi få problem här nere för nu har vi döpt om den här komponenten. Så vi skriver quest underscore player istället. Och den hittar vi. Har vi några fler problem? Nej, okej. Så, door to next level. Jag placerar den på min door to next level här. Och så går vi in i den. Och då måste vi kolla trigger enter. Vi kollar om det är spelaren som går in i oss. Compare tag player. Om det är sant att det är spelaren, vad gör vi då? Då ska vi gå in i spelaren, så vi skriver collision.getComponent och komponenten vi ska hämta är quest_player. Och vad vill vi få tag på? Vi vill få tag på den här variabeln isQuestComplete. Så det vi egentligen vill göra, vi vill göra en if-sats av det här. Så vi skriver if och så tar vi hela den här raden. Och så slänger vi in den innanför parentesen här. Och så avslutar vi med quest complete. Is quest complete. Om vi har lyckats klara av
Då ska någonting hända. Och vad är det som ska hända? För det första så måste vi byta ut sprites. Eller vi behöver inte byta ut sprites. Vi behöver bara se till att closed inte längre syns, så att den är öppen. Fast det kanske vi ska göra innan. Om den här känner av att hej, du är klar med din quest, då kanske vi ska öppna dörren där. Så det skulle vi faktiskt kunna fixa på en gång. Vi går in i questgiver. Och så har vi en referens till dörren. Serialize field. Private game object. Door to open when quest is complete. Complete. There we go. Långt variabelnamn, men den är ganska förklarande, så jag känner att det är helt okej. Okay. Och sen då, när vi går in och kollar, har vi uppnått och vår quest är complete, då kan vi säga door to open when quest is complete är lika med, nej, punkt set active false. Så vi vill alltså att det här objektet door closed ska stängas av. Och nu när vår questgiver behöver den referensen, så måste jag lägga in den door closed dit. Yes. Jag ser att det glappar lite, men jag tänker, syns det inte i spelet så spelar det ingen roll, men det kanske gör det. Vi kan fixa det på en gång. Topp, topp, och så drar vi ner dem lite grann. Sådär. Vad mer? Just det, vi var inne i door to next level här. Så om questen är färdig, då kan vi alltså gå till nästa nivå. Men just nu så tänker jag bara skriva congrats. You can now go to the next level. Så. Ta bort de här grejerna. Ska vi se om det funkar. Någonting har jag glömt säkert. Så vi ska plocka upp. Collect 5 coins. Yes, yes. Nu. Jag får inte upp att jag har klarat min quest. Och det kan bero på... Vad kan det bero på? Vi går in i spelaren. Vi kollar. Is quest complete? Den borde vara sant. Så varför skriver vi inte ut det där? Ja. Vi gör inte det. Därför att door to next level har ingen collider på sig. Så en box collider. Och vår box collider behöver vara en trigger. Och vi behöver placera den korrekt. 0. Nu. Där. Så. Avbryt den och flytta på den dit. Jag flyttar på den bort dit. Nu ser ni att den öppnades och så går jag in i den. Men får fortfarande ingen feedback. Jo, där, titta. Den var bara markerad där. Congrats, you can now go to next level. Sweet. Och ni ser att varje gång jag går in i den nu så får jag ett meddelande.